Du får klappa hunden. Du får klappa då så här. Klappa på huvudet. Klappa på huvudet. Måste ju få bära på en liten Leila. Hej Leila. Hej Leila. Hej. Nej men. Oj, vad hände? Nej, ingenting. Det var bara nära. Det var väldigt lång tid igen. Snuddis! Lilla älsklingsnuddan! Ja, det är min gille du. Du får inte ta från tallriken. Det är min gille du. Ja. Det ser ut som att man kan klappa på magen utan att det är en... Nej, ja, men jag har ju John ute på...